Hej och välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 6.4 relativ frekvens. Men innan jag förklarar vad det är för någonting så ska vi ta och prata om vad det är för skillnad mellan likformig sannolikhetsfördelning och olikformig sannolikhetsfördelning. En likformig sannolikhetsfördelning får du om du kastar till exempel en sexsidig tärning. Därför att det är lika stor sannolikhet att du får till exempel en sexa som du får en trea eller någon annan siffra på tärningen. Sannolikheten för det är en sjättedel. En olikformig sannolikhetsfördelning har du däremot om du kastar häftstift. Därför att sannolikheten för att spetsen ska hamna uppåt är inte lika stor som att sannolikheten för spetsen ska hamna neråt. Hur stor är då sannolikheten för att en spets ska hamna uppåt om du kastar häftstift? Ja, jag försökte ta reda på det genom att kasta häftstift 200 gånger. Eller rättare sagt, jag kastade 10 stycken häftstift 20 gånger. Men det är ju samma sak som att göra 200 kast. Och då ser vi här, här är mina 200 kast. Och frekvensen då för att spetsen skulle hamna uppåt blev då 148. Om det nu någon annan person skulle bestämt sig för att göra samma undersökning men istället gjorde 300 kast, så kanske den personen fick frekvensen 228. För att man då lättare ska kunna jämföra de här två undersökningarna och jämföra hur stor chansen är att spetsen ska hamna uppåt, så kan man titta på det som kallas för den relativa frekvensen. Och den relativa frekvensen får genom att dividera frekvensen med antalet kast, n. Och i mitt fall då så skulle det bli 148 dividerat med 200. Sen förkortar jag med 2 för att få det i hundradelar. Och då kommer jag få 74%. Eller 74 hundradelar som är lika med 74%. Och för spetsen uppåt då så kommer det bli 52 dividerat med 200. Och förkortar jag det med 2. Så får jag ju hundradelar här i nämnaren som jag vill och då får jag det till 26%. Och 74% plus 26% blir ju då 100%. Så summan av de här två kommer att bli 100%. Densamma då för den andra undersökningen som gjordes, det vill säga att beräkna den relativa frekvensen, då kommer det bli lättare att jämföra de här två undersökningarna med varandra. I det här fallet då så var det 228 kast av 300 kast där spetsen hamnade uppåt. Och då får vi, i det här fallet får vi förkorta med 3 för att få hundradelar. Och 228 dividerat med 3 blir 76. 76 hundradelar är lika med 76%. Och för spetsen neråt då så får vi 72 dividerat med 300. Även här förkortar jag med 3 för att få hundradelar. 72 dividerat med 3 blir 24. 24 hundradelar är lika med 24%. Och om jag då adderar ihop de här två relativa frekvenserna så borde jag få 100% och det får jag. Och nu ser vi då att det blev enklare att jämföra de här två undersökningarna med varandra. I mitt fall då så fick jag ju den relativa frekvensen för spetsen uppåt att den blev 74%. Och i den andra undersökningen så blev det 76%. Alltså borde det ligga någonstans där. 20 elever i klass 8D läste boken Cirkeln. Efteråt så fick de sätta betyg på boken i en skala 1-5. Där 1 var väldigt dålig och 5 var väldigt bra. Betygssättningen sammanställdes sedan i en frekvenstabell som ni ser här under. Och tittar vi på ett exempel så ser vi att det vanligaste betyget, eller typvärdet, var ju 7. Därför det var 7 stycken som gav betyget 3. Frekvensen för 3 var 7. Och om vi då ska beräkna de relativa frekvenserna så måste vi bygga ut den här tabellen och göra den lite större. Och göra en egen kolumn för den relativa frekvensen. Och det har jag gjort här. Och ska vi då beräkna relativa frekvensen så är det f genom n. Frekvensen var 2 och n var 20. För att få det här till hundradelar så förlänger vi med 5. Då får vi det i hundradelar. 2 gånger 5 är 10. Alltså blir det 10%. Nästa så är relativa frekvensen 1.
Och en tjugondel är samma sak som 5%. Eller hälften av en tiondel. Sen har vi 7 tjugondelar. Förlänger vi det med 5 så får vi 35 hundradelar. Som är samma sak eller lika med 35%. Sen de två sista är ju samma frekvens, så behöver vi bara göra beräkningen en gång. 5 tjugondelar. Då kan jag antingen så kan jag förlänga med 5 eller så kan jag förkorta med 5. I det här fallet kan vi då istället förkorta med 5. Då får vi en fjärdedel som är lika med 25%. Och i sista fallet så blir det också då 25%. Och om jag adderar ihop alla de här så ska ju det bli 100%, 50, 85, 90, 100%. Det stämmer. Det kan bli så när du adderar ihop de relativa frekvenserna att du får till exempel 101%. Och då beror det på att dina uträkningar inte har gått jämnt upp, så du har blivit tvungen att avrunda till exempel till hela procent. Och då kommer du få ett avrundningsfel när du summerar ihop det. Nu ska vi se, nu ska vi rita ett stolpdiagram. Och då ska vi skriva betyget på x-axeln. Betyget var ju 1-5, så där har vi betyget 1, där har vi betyget 2, 3, betyget 4 och sen till sist betyget 5. På x-axeln, eller på y-axeln, så ska vi skriva den relativa frekvensen. Och den anges i procent. Och när vi ska gradera så är det högsta värdet vi har är 35%. Så det räcker om vi graderar den här axeln upp till 40%. Då. Där har vi 10. Där har vi 20. Där har vi 30% och där har vi 40%. Och till sist då så ska vi rita stolpar. För betyget 1 så var frekvensen, relativa frekvensen 10%, så då drar vi stolpen upp till 10. Nästa så var det 5%, så blir hälften så hög. 3 var 35%. Så har vi 30 och 35. Och de två sista var ju båda 25% då. Så har vi 20, 25. Och så drar vi en till som är 25% dit upp. Så där, nu har vi ritat ett stolpdiagram där vi visar den relativa frekvensen för varje betyg. Avslutningsvis ska vi kolla på ett exempel. Eleverna i 8B gjorde en undersökning om hur många barn det fanns i varje familj i klassen. Resultatet av undersökningen blev så här. Och så ser ni antalet barn där för varje familj. Uppgift A. Sammanställ resultatet av undersökningen i en frekvenstabell och beräkna de relativa frekvenserna. B. Rita ett stolpdiagram med den relativa frekvensen längs y-axeln. Okej, då ska vi börja med att göra klart den här tabellen. Frekvensen för ett barn. Då får vi räkna hur många familjer det var som hade ett barn. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken familjer fanns det ett barn. Då alltså frekvensen 6. Två barn då. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så i 9 familjer så fanns det 2 barn. Frekvensen för 2 är 9. 3 barn då. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken. Frekvensen är 5. Och 4 barn, då har vi 1, 2, 3, 4. Och till sist 5 barn. Var det bara en familj som hade. Så då får vi skriva en etta där. Sen summerar vi ihop alla frekvenserna och då kommer vi få 25. Och relativa frekvenserna beräknar vi genom att ta frekvensen som i första fallet var 6 och sen dividera med 1 som var 25. Här kan vi sen förlänga med 4 för att få hundradelar. Då får vi 24 i täljaren och 24 hundradelar är ju lika med 24%. Sen har vi 9 25-delar. Även här förlänger vi med 4. 100 är nämnaren och 9 gånger 4 är 36. Det här blir alltså lika med 36%. Sen har vi 5 25-delar. Förlänger med 4 igen. Då får vi 20 hundradelar, vilket är lika med 20%. Och sen har vi 4 25-delar. Förlänger vi med 4. Då får vi 16 hundradelar,
som är lika med 16%. Och till sist har vi en 25-del. Förlänger vi med 4 så kommer vi få 4 hundradelar som är lika med 4%. Och adderar vi ihop då alla relativa frekvenser här så ska vi få det till 100%. Ska vi se om det stämmer. 20, 70, 80, 90, 100. Det stämmer. 100%. Då har vi gjort uppgift A. Vi har sammanställt den här undersökningen i en frekvenstabell. Nu ska vi rita ett stolpdiagram här i uppgift B med den relativa frekvensen längs y-axeln. Så den relativa frekvensen längs y-axeln och enheten här är ju procent. Och antalet barn då blir det ju på x-axeln. Och då var det ju ett barn, två barn, tre barn, fyra barn eller fem barn som det fanns i familjen. Och det största värdet vi har på den relativa frekvensen är 36%. Så det innebär att vi ska gradera y-axeln upp till 40%. Sätter vi 10 där, 20, 30 och så har vi 40% där. Då ska vi rita in stolparna. Då ska vi se, ett barn var 24%. Då har vi 20, 25 har vi där, alltså lite mindre, 24. Två var 36, då har vi 30, 35 och så lite mer, 36. Tre var 20, då har vi där. Fyra var 16, då har vi 10, 15 och så lite till, 16. Och fem var 4%. Och fem har vi ju mitt emellan där, så får vi dra lite neråt. Så har vi ritat ett stolpdiagram som visar den relativa frekvensen då för antalet barn i varje familj. Och det var allt den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se för där finns det fler filmer att titta på. Hej då!